Trummel. Går du? Går det bra? Sådär, Lasse. Tjena, Björn. Nu är det så här att vi ska ta och sätta in en dörr och ett fönster, eller hur? Ja. Vi börjar med dörren. Det gör vi. Här är karmen. Ja, den ser omonterad ut. Jajamensan. Så är det. Man köper den i den färg man vill ha den och det material man vill ha den i. Och så sätter man ihop det själv. Ja. Vet du hur man gör? Nej, det vet jag inte. Men... Montering av dörr och dörrblad. Följer med. Kan man ju säga det generellt. Finns det alltid instruktioner med? Läs dem noga. Sitt ner, ta en kopp kaffe och läs igenom. Tro inte att man alltid kan allting. Det lönar sig, eller hur? Ja, det gör faktiskt det. Ja. Men det lär tråkigt. Ja, man sparar tid. Okay. Det har vi visat när vi håller på lite grann. Ja, visst är det så. Den här ska vi inte göra så mycket med nu, så den ställer vi till sidan. Och så ägnar vi oss åt karmen. Yes. Här har vi ett överstycke. Japp. Yep. Kolla vad fint det är målat. Det är jättesnyggt. Och sen har vi en liten, väldigt låg dörrsockel. Mm. Sen har vi då sidorna. Vänster och höger. Ja. Och det här kan vi nu välja här. Oavsett vilken karm du köper så kan du alltså välja om dörren ska öppnas vänster, höger, inifrån eller utifrån. Ja. Så det ska vi välja. Alltså det är ju inte så smart att ha en dörr kanske som du öppnar så här så du måste gå in i väggen här, va? Men... Utan den här dörren, den ska vi väl öppna så? Ja. Eller åt det hållet? Jag tycker vi gör som du sa sist. Vi öppnar härifrån. Då blir det en vänsterhängd. Precis. Då kör vi på det. Ja. Figur 1. Ja. På med toppstycket. Då börjar vi med det. Så. Och. Så. Så. Ska vi spika ihop de här. Men vi kan väl använda skruvar? Absolut. Ja. Det är klart vi kan. Det gör vi så här. Ska vi lägga ner det här på golvet? Ja. Det är enklare jobb. Ja. Ja. Ska vi göra oss till och förborra det också? Så det att det inte spricker. Det tycker jag man ska göra för att det finns en risk att det här tunna materialet kommer att spricka. Inte enträtt. Det är fixat. Det här är ju så bra passform så att det bara glider ihop så att säga. Så. Ja, Lasse. Nu är det dags att sätta in dörren. Då placerar vi den på plats. Då ska vi se då om vi hittar in i det här hålet. Ska stämma. Skapligt bra. Ser du? Så där, ja. Det finns ju ett par olika varianter. Man kan alltså använda en karmskruv. Och det använder man alltid när man är med fönster och med ytterdörrar. Ibland så kan det också vara upptaget hål för det i innerdörren. Ja. Men i den här innerdörren så har man bara försänkt hålet lite grann. Så att vi kan sätta de vita fina plopparna. Och där använder vi alltså en vanlig träskruv. Okej. Okay. Som vi drar igenom. Oh. Då får vi passa så att inte vi spänner ut den här så att den bångnar. Ja. Men det går ändå att justera även om man har träskruv bara. Det går fint att justera. Men vi kan också göra för att slippa det problemet. Ska vi sätta in den här och sen ska vi lägga en liten kil emellan. Mm. Börja med att peta hit den här nu så att vi kommer rätt där så att säga. Det jag gör nu är att jag kollar ut så här då, så att det här ligger jämnt, va? Och sätter jag den på mitten. Det gör ingenting om man rör sig så, va? Tack. Fäster jag upp den här först lite grann. Så. Och sen så kan vi bara fästa upp den här lite grann då, överallt, va? Vad bra. Sätter du på den bara? Ja, då ska vi hjälpas åt att lyfta in den här. Och där kan vi ju... Ja, med fördel så är man ju två på det här. Också. Vill du vara uppe eller nere? Jag kan ta uppe. Okej, okay, då går jag ner. Den här ska in i den lilla skåran. Så att då styr man in den lite grann så lyfter du, Björn. Så. Okej. Okay. Kommer du in där? Så. Jättebra. Så. Så bara puttar vi in den där. Lite. Så. Tack. Det var inte så att jag... Nej. Jag ber om ursäkt. Bra. Tack. God taget. Då är det så här, då ser vi att den här är ju felvänd. För nu kan vi inte stänga. Och då ska man ta, om man nu har en tång, så tar man tag så. Och så vrider man ett halvt varv. Så och så är det inte. Vi har ju handtag som vi ska sätta på också. Men vi tänkte att vi skulle justera karmen här. För vi kan ju se nu då att... Oj, vad snett. Så där, nu har jag stängt. Och här uppe är det jättelite. Och där nere är det jättemycket. Så nu ska vi använda de här kilarna. Mm. Så,
Lånar jag lite fler kilar. Lägger kilar bakom här. Bakom skruvarna, precis. Ja, Lasse, då är dörren på plats. Då fortsätter vi med fönstret. Jajamensan. Helt enkelt. Hur sätter vi in det här nu då? Jo, men jag tycker vi sätter med den sidan utåt. Ja. Där vi står nu. Ja. Ja. Och då börjar vi väl med att plocka ut rutan. Ja, så vi kommer åt bågen. Ja. Då sätter vi ner, va? Biljetten. Om du håller i där. Så. Då ser du här att det finns nu luft runt omkring. Ja. Och det är för att normalt så drevar man ju, vi ska visa hur man drevar också för att få det tätt och fint. Dels om du har ett ytterfönster att det blir inte drag och sådär. Men ja, också för ljudisolationen är jätteviktig. Ja, och då för att få det här jämna mellanrummet här nu så att det blir luft så att vi kan dreva sen så använder vi de här kilarna igen. Och de är då justerbara. Då ska vi sätta karmskruv i det här fönstret och den ser ut på det här viset. Den kan man alltså justera. Man har en sån här liten karmskruvsmejsel eller en liten hylsa. Ja. Två sidor. Den ena sidan drar alltihopa. Den andra sidan drar bara själva tjocka ytterdelen här. Så att man kan justera karmen fram och tillbaks. Och det här finns också för maskin, men man kan lika väl göra för hand. Ja, är det bara ett fönster så? Ja. Det är jätteenkelt egentligen. Ja, och det är bara att komma ihåg att man hela tiden skruvar åt så att säga. Så att man vet åt vilket håll man ska. Tittar vi på det, då ser vi där. Det ser skapligt ut. Ja. Och nu börjar det bli dags att mäta lite grann med vattenpasset. Va? Vattenpasset var det, ja. Nu ska vi dreva. Och det finns färdiga rullar. Och det var då som vi sa tidigare att nu ska vi fylla upp utrymmet här emellan. Med isolering för ljudet och för värmen. Och då tar man så här lite grann. Det beror lite på vad man har för tjocklek. Kan man göra så här lite grann. Så tar man någon kil av någon slag, man kan ta vinkelhaken, man kan ta en snöskrapa som man har till vindrutorna på bilen. Vad som helst, bara man får in det. Och så pressar man så här. Inte för mycket, inte för lite, utan lite lagom. Ja, då är det väl klart för att sätta in fönstret, Lasse. Jajamensan. Det fixar du. Vi försöker att styra in det, det är två hål här. Ja. Sådär. Nu har vi gjort ett innerfönster, det är också en kontakt. Det kan du ha mellan ett kök och ett vardagsrum också. Mm. Och man kan ju sätta in runda fönster. Mm. Lite avlånga. Det är vad man väljer. Någon säger att fönstren är husets själ. Ja. Ja. Fint sagt.